Rolf, varför valde du just Nils Ferlin? För att han är min själsfrände, alltså. Han uttrycker mina egna känslor och tankar väldigt väl. Du är ju en typisk liveartist. Man förknippar dig med svettig blues. Ja, de säger det. Mm. Och nu plötsligt på gamla dagar, jag får säga, har du börjat sälja plattor? Ja, det är lite förvirrande, det är det. Men det är hemskt skojigt. Alltså. Ja, det förstår jag. Ska du ut och turnera med ja, vi ska ut och åka en sväng oktober, november. Alltså. Mm. Inte så mycket, men en del. Hur känns det att ligga på listan då? Ja, det är märkligt alltså. Det är det. Men jag är hemskt glad att det är med alltså då Nils Johan Einars ord och texter alltså. Sägs att en stjärna ska falla var gång när en människa dör. Vi hör din nätterna kila, vindarnas frusna musik. Som hundarna är.